Hejsan, hejsan och varmt välkomna till Svenska Utmaningar! Idag så hade jag tänkt att prova lite Fanta. Olika smaker allihopa här. Visserligen, de här är det två av varje. De här är tre stycken. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olika smaker här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oj, det vart mer än jag trodde. De här är från november 2016, 2017, 2017, 2017, 2017. Det är väl dags att dricka upp de här, tror jag. Det här är faktiskt drickor som har stått sedan Let's Taste-tiden i flera år. Och jag vet inte varför vi aldrig fick möjlighet att prova dem. De har bara stått och stått och stått. Jag har en sju helvete. Ja. Här hade jag till och med en till Fanta, ser jag. Åh, oh, någon dricka läcker här i. Vi hade ju lite problem i studion. Burkarna höll på att spricka för oss och det gjorde det flera stycken också. Men det här var Fanta Orange Zero 2017. Yay! Fy fan vad fin! Åh, oh, jag har sån sira på. Så där, kan den här ens stå upp? Jag lägger den där. Fan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 drickor jag Fanta bara har det här nu. Här är några burkar som inte kunde stå upp längre som fick ligga ner för de har blivit så här upptryckta. Nej! Här är en hel jäkla back full med drickor. Allting är ifrån Let's Taste. De har säkert gått ut allihopa, jag kan inte tänka mig annat. Oktober 2017. 2018, wow! 17, ja men det är som sagt. Ja. Jag vet inte ens om jag kan dricka de här. De är som sagt 2-3 år gamla. Ja, den här står det faktiskt 16 på. Så de är 2-3 år gamla allihopa. De här, de har jag hittat nyligen på affären. Så de har jag tänkt att prova i alla fall. Kommer jag tänka på att jag har ju så fruktansvärt mycket Fanta-drickor. Så jag måste göra mig av med dem. Så det fick bli en prova Fanta-video. Ja. Vad har vi för smaker då? Vi kan ju kolla på det. Fanta Strawberry and Kiwi. Jordgubb och kiwi. Fanta Äpple. Fineappa. Fineappa. Fanta Pineapple, Fanta Ananas med andra ord. Här är också en Fanta Pineapple Citrus, ananas med citron. Grape, vindruva. Den där stackaren är en Fanta Zero, det, inte ens det har jag provat förut så. Här har vi en Fanta Peach, persika, Fanta Mango. Och sist men inte minst så har vi en Fanta Dark Mystery Blood Orange, Fanta Blodapelsin. Ja, jag kan inte dricka allihop. Jag kan i alla fall försöka dricka en av varje. Jag får väl ta bort en av varje här då. De här måste jag säga. Det är väl säkert så i de andra också. Men det är lite slagg i botten. Jag vet inte om det är... det ser inte mysigt ut. Jag vet inte om man kan se någonting men... Ysch. Fy fan, jag blir, bara äcklad av dem. Men vad ska vi börja med då? Ska vi börja med Fanta Strawberry and Kiwi? Det låter faktiskt gott. Men för säkerhets skull innan jag börjar så har jag faktiskt min hink med mig här. Jag ställer den här. Skulle det vara så att det är lite klumpare grejer eller någonting som inte ska vara där i, så ja, då kommer jag nog hälla ut den fortare än kvickt så. Men nu, vi provar en Fanta Strawberry och Kiwi. Oh, jag tyckte jag hörde lite pys. Det luktar lite kiwi faktiskt. Intressant. Varför har jag två glas här? Ja, bra fråga. Jag vet inte. Så, nu har jag ett glas. Nu provar vi det här. Fin färg. Kanske rosa. Okej, fin färg. Ja. Fanta, kiwi och jordgubb då. Smaktest 1. Kolsyran har börjat försvinna lite, men smakmässigt var det bra. Får jag väl dricka upp skiten. Jag ser inga simmare här i, så jag får... jag ser ingenting som flyter omkring här i. Så jag får väl dricka upp det här då. Den var faktiskt god. 3,5. Synd på kolsyran, men den var god faktiskt. Skrubba ur glaset lite.
Närmst i hans ligger en Fanta Zero Orange. Ni vet väl vad jag tycker om sockerfria drycker. Fanta sockerfri. Den pös. Det gillar jag faktiskt. Det här är från 24.05.2017. Så ja, lite gammal den där. Men hur luktar den? Halvt som en Fanta. Lite skeptisk, men ja. Den var lite grumlig, ja. Det var lite grejer i den här. Den luktar fel på något sätt. Det är någonting som inte stämmer med den här, så vi får la prova då. Det var metalliskt. Åh, fy fan. Den kommer jag inte dricka upp. Den var äcklig. Ska vi se vad som gömmer sig här i då? Oh, wow. Det var mycket bröte här i. Önskar att ni skulle kunna se det här, men... Det glaset luktar... Jag vet inte. Skulle det vara mat så skulle jag kunna säga härsket, men... Det var en väldigt metallisk smak på den. Ja, då var vi nere på 8 drinkar. Då ska vi prova en Fanta vindruva då. Grape. Det låter intressant. Inte mycket kolsyra. Luktar lite skumt om den med, ja. Vi får se hur den ser ut. Åh, vilken härlig färg. Wow. Väldigt lila. Jag ser inte någonting som flyter omkring i den, så prova den då. Smakmässigt var det ingen vidare, men det smakar inte fel på den. Den smakar bara lite mer syntetisk eller sån här kemisk, eller vad ska man säga. 100% naturliga smaker, men aj, det vet inte fan, men... Den var la ingen vidare. Jag tänkte säga okej, men jag vet inte fan om det var okej ändå, men... Jag vet inte om det smakar fel på den eller inte, men den var inte god i alla fall, så... jag dricker upp skiten då. Ja, 2 får den nog bara. Det kan vara för att den är gammal. Ja, jag vågar inte sätta något ärligt sådär, men just som den är nu så får den sig sådär. Okej. Fanta Pineapple Citrus. Jag hörde inget pys alls. Luktar lite fel, lite mysk och sådär. Ser ut lite fläderaktigt, eller lite sån här Fanta Citron kan man säga. Går inte se igenom alls. Nu är det ju visserligen Fanta Citron också. Även ananas, men ja. Okej, okay, utprovsmakar den då. Det här var något fel på den, ja. Åh, fy fan. Ja. Ja, den åker ut. Den vill jag inte dricka. Ja, den får hamna i hinken. Och bara för att så provar jag den andra med. Jag hade ju faktiskt 2 den, så. Ingen kolsyra. Den är borta sedan länge. Den här hade lite... Jag vet inte om det är mögel eller slaggprodukter i botten, så kan inte se några här inne. Men... Nej, det var fel på båda. Ja, den åker också ut. Ja, då vart vi av med den då, vad bra. Då tar vi den vanliga Fanta ananas här då. Luktar ananas. Luktar gott. När jag häller upp en får vi se hur det ser ut. Oj, lite mer gulgrön färg på den. Och mycket hellre då. Skit också. Ser ingenting som flyter. Luktar ananas. Provsmakar Fanta. Fanta ananas. Ja. Den smakar okej. Okay. Faktiskt, den var god. Den hade ingen kolsyra, klar, mild
smak kan man säga. Någon liten, liten dålig ton har den, men det känns som att det skulle helt okej att kunna dricka den här, så det är väl bara botten upp på den då. Ja. Trea. Den var helt okej. Det var inte så att det stod ut eller något sånt här, utan mitt emellan. Ja, då har vi då. Då har vi Fanta Äpple. Kolsyra, hörde jag. Luktar inte mycket äpple om den, men ja, vi häller upp och kollar hur det ser ut. Faktiskt är det lite kolsyra kvar, det var inte illa. Ingenting som flyter. Ser faktiskt ut som en liten äppeljuice. Lite, lite bärnstensaktig äppeljuice-dricka, men prova på den då. Ja, det smakar vanlig äppeljuice faktiskt. Det var inget speciellt. Inte alls gammal. Det var inte illa faktiskt. Ingen fantasmak eller något sånt, utan äppeljuice. Kan lika gärna, visst det är kolsyrad äppeljuice. Ja, det... Du kan lika gärna dricka en festis. Det smakar ungefär samma sak. Inget speciellt alls. Tråkig. I och med att det är en fanta så tycker jag att det ska stå ut lite grann sådär. Men 2,5 kan vi sätta på den. Ja. Dricka gick det att göra i alla fall, det är väl bra. Jaha, smaktest, smaktest. Hur går det till? Jag har provat 6 olika nu. Ja, 1, 2, 3 kvar. Jag fick för mig att det var 10, men det var 9. Nu får vi smaka riktiga Fanta. De här kan jag i alla fall ge ett vettigt omdöme på. De här är inte gamla. Jag har köpt dem precis nyss. Härom veckan. Så Fanta Mango provar vi först. Åh, mycket kolsyra. Det är bra. Oj, oj, oj. Vad det luktar mango om den. Då på näsan i. Mm. Inte fuska nu, men oj, vilken smak. Det var också lite så här gulare pisses. Det är lite pissvarning över det här. Gulaktigheten här. Ah, då är du väldigt uttorkad i så fall. Men inte riktigt bärnstensaktig, men lite gulare, mörkgul orangeaktig sån här. Men vi provar den då. Väldigt mild mangosmak. Okej. Okay. Smakar nästan som iste om ni har provat det. Jag får en liten sån känsla över, men ja, men 3 kan vi ju sätta. Den var ju okej. Ja, skitsamma. Vi dricker upp den med. Ja, funkar ju den. Antar att den kan vara bra törstsläckare i alla fall på sommaren, så värd att prova i alla fall, det kan det vara. Ja, bubbligt. Men ja, Fanta persika. Persika är en liten favorit, så de brukar jag tycka om. Mycket kolsyra. Luktar ingenting alls faktiskt. Verkligen. Jag vet inte. Väldigt, väldigt lite luktar i alla fall. Så vi häller upp och kollar. Titta på den. Den var lite bärnstensaktig också. Häftigt. Lite fascinerad över den färgen faktiskt. Så, hur smakar Fanta persika då? Det smakar inte alls. Vad fan var det här för smak? Ja, den var så mild så det här kan du ge till ett spädbarn, så det smakar i princip ingenting. Den var ju inte äcklig, men den smakar för mig ingenting, så väldigt tråkig. I och med att den inte är äcklig kan den få en 2 i alla fall. Yeah. Då har vi sista drycken då. Fanta Dark Mystery Blood Orange. Blodapelsin. Man får svälja. Oj, oj, oj. Men här är den. Den fanns det kolsyra. Jag är fascinerad över det. De andra hörde sig inget. Så. Oho, det luktar blodapelsin om en så. Det här blir intressant att se. Åh, jävlar vilken... Den var gråsvart. Åh, i helvete. Vilken färg. Helvete vad mycket jag tog. Ja, det var en speciell färg. Den har jag aldrig sett på en dryck förut. Om det inte var lakris eller något, typ första tanken. Men ja. Luktar väldigt mycket blodapelsin, så den ska bli intressant att prova då.
Ja, jag vet inte, men jag tror att den är väldigt sockerfattig. Innehåller socker och sötningsmedel. Mm. Sötningsmedel, ja, någonting fel var det på. Den var inte god alls, nej. Den smakar lite blodapelsin. Man skulle kunna tro att den här också var gammal, men det är den inte. Hur äcklig den var. Skulle vilja sätta en och en halv, men ja, jag vet inte fan. Men, nej, den var inte god. Ja, då är provsmakningarna färdiga. Ska vi förstöra allihop nu och mixa dem, eller? Ja, det är väl klart vi ska det. Det var ju ett tag sedan jag fick använda det här glaset nu, så. Den här var en fin färg på, så den tar vi först. Oops. Får vi se här, vi tittar hur mycket det blir av det här. Sen blir det äpple. Ananas. Och så tar vi vindruva. Väldigt lila. Åh, det förstörde allting. Nu vart det bara dassig. Kiwi, jordgubb. Den var lite häftig färg på. Lite rosa ton har hört. Sist men inte minst, den här äckliga blodapelsinen. Så. Wow, det skötte. Det var ju inte mycket. Ett halvt glas, det kan väl vem som helst ha. Jag vet inte, jag har druckit en hel del med säkert. Och satan, det var mörkt i botten på den här. Ser ut som bläck. Jaha. Det är väl ett par liter i alla fall. En och en halv, två liter så. Ja, ja. Vi botten upp. Vi kör slut på den här nu. Smakmässigt var det väl okej faktiskt. Det känns ändå som att det var något fel på. Så jag vill rapa, men jag vet inte om det blir rap eller något annat då. Ja, de gick ner. Ja, de gick ner i alla fall. Det var inte gott. Ja. Men det var några drickor ändå. Nu har jag fyra kvar där. Men det gick ju att dricka dem i alla fall, så jag får väl spara dem ett par år till. Ja, det var väldigt intressant att prova gamla och nya drickor. Jaha, det var det. Det kommer komma en hel del mer drickor, det kan jag lova, för jag har en back full som sagt, så det kommer finnas. Det kommer finnas mycket att göra. Men det var väl allt för den här gången så. Men det var skönt att bli av med någon i alla fall. Minskade lite på antalet, det var ju skönt det. Men det har varit en smaktestare i alla fall, det är alltid trevligt. Så hoppas ni gillar den här videon och glöm inte att tumma upp den. Och prenumerera och dela och skriv ett par rader här nedanför. Och säg vad ni tycker och tänker. Så får vi väl synas till nästa gång då. Kanske blir det till dricka video, jag vet inte. Men det märks. Hej då.